Så gick det, fast det aldrig var meningen att Carl Arne skulle tas in på anstalt. Jag vill inte att han hamnar i någon avdelning någonstans och sedan blir kopplad med mediciner och får aldrig komma ut och sådär. Se on aina hoidon epäonnistumisen merkki, me joudumme sitomaan vanhan hauraan ihmisen vastoin hänen tahtoon. On olemassa se pieni, erittäin tarpeellinen kirjallisuus, on toimittava ja heitä on joskus lääkittäväkin vähän enemmän ehkä kuin tuota ihan oppikirjat sanoo. Politikerna lovar ny lagstiftning, men det löser inte nödvändigtvis problemen. Mitkään parhaatkaan lait eivät takaa sitä, että on siitä saatavainen hoito ja hoito on saatavilla. Det här är Carl Arne Jansson. Hans fru Elja Ekholm filmar honom. Det är augusti 2011 och seglingstävlingen Tall Ships Races ordnas i Åbo. Och var då? Mm. Vad ska du hoppa nu? Som han kallas, har sedan 2002 haft diagnosen Alzheimer. Trots det levde han och Erja under flera år ett aktivt liv. Till parets intressen hörde att gå på konserter och på andra evenemang och att resa, både inom Finland och utomlands. Koa är född i Sverige och paret brukade tillbringa somrarna på stugan i Söderhamnstrakten i mellersta Sverige. Koa bodde trots sjukdomen hemma i Åbo med Erja under flera år. Som åldringarna behandlas nu för tiden i Finland så får man inte behandla en människa. Att om du är invalid, om du är gammal, du har människovärde i alla fall. Och därför jag försöker till exempel ha min man hemma så länge som möjligt. Därför att jag vill inte att han hamnar i någon avdelning någonstans och sedan blir kopplad med mediciner och får aldrig komma ut och sådant. Att det är liksom den sista nöden sedan. Några år senare händer ändå just det. Den då 64-åriga KA flyttar 2010 in på ett äldreboende i Åbo, men han är ändå hemma med Erja varannan vecka. Kommer du hem imorgon igen? Hämtar du mig? Och det är så kiva när du är hemma. Ja, jag tycker också att jag har en mamma hemma. Men orkar du sedan plocka lite utåt av äpplen när vi nu hann inte alls? I KAs patientjournaler från sommaren och hösten 2011 framkommer att han ofta är aggressiv. Till exempel står det i oktober att han har kastat och söndrat möbler och tagit hårt till andra pensionärer. Olika psykosmediciner testas på honom, bland annat Risperdal som är den psykosmedicin som oftast ordineras till dementa med beteendestörningar. I slutet av 2011 fattas ändå beslut om att han ska tas in på Åbo stadssjukhus psykiatriska avdelning för äldre, G1, där olika mediciner ska testas på honom under övervakning. Om man flyttar till en annan plats, det blir värre och värre. Därför att han vet inte var han är. Och då sa jag att han får inte tas dit till G1. Men sedan när jag åkte utomlands, då ringde de just när jag skulle åka. Jag var redan i bussen till flygfältet. Att nu har de ändå tagit honom dit. Att han har varit aggressiv. Avdelningen som KA tas in på har under våren kommit att kallas skräckens avdelning i medierna. Det här efter att Turun Sanomat avslöjade övermedicinering, förnedring och misshandel av patienter. När Erja kom hem från sin utlandsresa hade hennes man varit omkring en vecka på den slutna psykiatriska avdelningen.
Han var så här liksom. Och kunde inte höja hodet alls. Hur hade de motiverat då den här att han hade bundit fast och fått medicin? Ingenting, de berättade ingenting. Och det är just konstigt att man kan göra så där och utan att anhöriga får säga någonting eller höra eller... jag vet inte. Kanske de tänkte att om han är liksom aggressiv. Men sedan var han inte aggressiv när han kunde inte röra sig eller prata. K.A. fick psykosmedicinen Levotsin som inte är godkänd som medicin för att sköta beteendestörningar hos dementa. Till de vanligaste biverkningarna hör stelhet, skakningar och svårigheter att hålla stilla. Den medicineringen inleddes redan några veckor innan han flyttades till G1. Det är sådan gammal vana här i Finland att man ger sådana mediciner. Inte ens i Sverige ger man sådana mera. Och att de liksom ger sådana mediciner och vill att man blir helt liksom, det är på finska hojdetta va? Att du blir så stilla sittande och sådan att det är ingen fara av dig mera, eller fara, eller att ingen vad ska man säga? Att man blir lättare. Lätt att skötas, ja. K.A. fick ofta flera olika mediciner under samma dag. Till exempel under den tredje dagen på avdelningen fick han 3 olika psykmediciner. Han har alltså ändå ingen psykisk sjukdom utan enbart Alzheimer. Hur i all sin värld kan det vara så här i Åbo? För fan! ...och fått psykosmediciner på grund av Alzheimer. Spotlight har också uppgifter om en annan Alzheimer-patient som enligt patientjournalen har varit aggressiv och hallucinerat på ett äldreboende och därefter tas in på G1. Patienten får psykosmedicinen ketipinor. Enligt medicinens bipacksedel ökar den risken för stroke och för dödsfall hos personer med demens. Trots det tredubblas dosen när patienten tas in på G1. Patienten får också flera olika psykosmediciner trots att patienten har en typ av demens som gör att henne är extra känslig för just psykosmediciner. Efter att media i februari i år rapporterade om vanvården i Åbo stadssjukhus psykiatriska avdelning inleddes flera utredningar. Den övervakande myndigheten Valvira har under vintern och våren besökt avdelningen 2 gånger och då bland annat granskat medicineringen. Vi tänker nu om de där patienterna som vi har träffats med där när vi har gjort det här inspektionsbesök. Kan vi inte dra en sådan slutsats att medicineringen där skulle vara, hur ska man säga, på allmänt sätt av dålig kvalitet? Ja just det är precis som mig. Bedömer alltså medicineringen måste man mycket noggrant bedöma det så att man felbehandling faktiskt hela vården av den där specifika patienten. Det är ju så att i Finland tyvärr har man använt för mycket psykosmedicineringen, för mycket polyfarmaci, alltså för många läkemedel på samma gång. Det har varit ett problem i hela Finland och det ännu är ett problem, även om det har kanske situationen har förbättrat. Användningen av psykosmediciner bland dementa är utbredd i Finland. Av de äldre som vårdas i hälsocentralernas bäddavdelningar fick 29% i fjol psykosmediciner fastän de inte har psykotiska symptom. I de effektiverade serviceboendena är andelen äldre som får psykosmediciner utan psykosymptom 27%, lägsta andelen i vanliga serviceboenden. Där visar statistik från Institutet för hälsa och välfärd. I statistiken ingår ändå bara under hälften av landets äldrevårdsanstalter. Problemet med att
ge starka psykosmediciner till äldre är heller ingen nytt fenomen. I februari 2010 berättade Spotlight om Sven Stenkull. Det skulle göras ett lyrigt vårdpaket som ska skickas vidare så snabbt som möjligt. Så jag sa redan tidigt i början att han mår dåligt av medicinerna och blir sjuk av dem. Han visade till och med på huvudet och sa att jag blir sjuk av medicinerna, sa han. Det var hemma var intresserad av. Utan det var målet att två vårdare ska kunna ta hand om honom. Det var enda hans vårdplan. En vårdare uttryckte sig som att om Sven är så kär, så varför kan ni ta hem honom och ta tjänstledigt och sköta honom hemma? Hur långt vill du gå idag? En bit. Ja, just det. Jaakko Valvanne är professor i geriatrik, det vill säga äldres sjukdomar. Han brukar ofta lyfta fram alternativ till medicinering och bindande av dementa åldringar. Han säger att det sällan ens utreds alternativ till medicinering. Meillä käytetään paljon psyykenlääkkeitä, erityisesti pitkäaikaishoidossa. Varmaankin se on joidenkin kohdalla perusteltua, mutta se kertoo myös siitä, että ei ole tehty kaikkea sen eteen, että olisi käytetty kaikki lääkkeettömän hoidon keinot, jotka on kuitenkin ensisijaisia. Mutta ne vaatii enemmän henkilökunnalta, ne vaatii enemmän lääkäriltä. Pitää tutkia paremmin potilaat, pitää miettiä, mistä oireet johtuu, pitää muuttaa omaa käyttäytymistä, ehkä muuttaa ympäristöä. On helpompi turvautua lääkkeisiin. Erja filmade sin man Koa när han var inne på avdelningen G1. På den här filmen har han varit inne i omkring 3 veckor. Tammikuuta. Ja tämmöiseksi hänet tehtiin niillä lääkkeillä, levotsiinia 25 milligrammaa heti. Ja se aiheuttaa äkillisen dystonia, jolloin niska käpristyy ja sitten hän ei pysty enää kävelemään. Tai tuettuna pystyy. Tämmöistä kemiallista sitomista harjoitetaan Suomen terveydenhuollossa. Pipu, här är niin sådan här. Du skulle kunna säga någonting där jag filmar dig. Hej, päivää. Hej, hej. Du är alltid lika kiva kulta.